Det verkar som jag anlände lite för tidigt. Tydligen så ska de lägga asfalt på den där sidan. Så länge får jag cykla på den här diversifierande fina vägen. Och det regnar rätt jävla mycket. Jag har gjort hela dagen och ja, det verkar väl som att det ska fortsätta. Och kolla där. Coolt. Det är blött. Med andra ord, det är blött som fan. Sånt livet.